självsäkra Kent tycker att det kom en bra svensk skiva förra året. Deras egen debutplatta. Beviset på att Kent är bra kom för 2 veckor sedan då de fick sin Grammis i den tunga kategorin årets bästa pop- och rockgrupp. Eskilstuna-gruppens nästa mål är att göra historiens bästa jävla rockplatta någonsin. Men innan den är klar är det dags att testa det nya materialet och självklart gör de det här och nu. Det. Välkommen Maja. Tack. Vad tycker du om Kent? Jag tycker Kent är bra. Ja. Jag tycker det är lite roligt, fast de såg lite ledsen ut. Tycker du? Ja. Nej. Jo, lite grann tror jag. Lite så här. Det kanske är stilen. Det kanske är det. Image. Alla, ja, visst. Alla kan inte göra mig.